Det är idag 2 veckor sedan Eugene de Kock i rätten påstod att Sydafrika var inblandat i mordet på Olof Palme. Med anledning av det ska vi ägna en stor del av kvällens program åt Sydafrikaspåret i Palmeutredningen. Den kavalkad med inslag ur 5 år med striptease som vi har utlovat sänder vi nästa vecka. Det kom redan tidigt efter mordet på Palme in uppgifter om Sydafrika, men som så mycket annat lades de åt sidan utan utredning. Det är sant att en del av uppgifterna var vaga. Andra kom från personer som inte alltid talar sanning. Var för sig kan de här uppgifterna förefalla ointressanta, men lagda tillsammans bildar de ett mönster som inte kan förbises. Vi ska ikväll lägga det pussel utredarna inte la. Vi ska berätta om hur de sydafrikanska attentaten i Europa brukade genomföras. Och vi ska visa att om Sydafrikaspåret är riktigt så finns med största sannolikhet också en svensk del. I grunden är detta en djupt emotionell fråga som djupt berör våra känslor. Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Certainly Olof Palme was the only important politician who was absolutely against apartheid, spoke out, gave money, helped the ANC and also gave status to Tambo. And he must have been enemy number 1. They must have hated him, South Africans. They must have wanted him out of the picture. If possible, yes, but they wouldn't do it themselves, I think. I don't know whether they were or weren't responsible, but certainly at the time we felt the blow of his death because he was someone who provided leadership, statesmanship in the international campaign against apartheid that no other figure provided in Europe or in the Western countries. And therefore his death, his assassination was a tragedy for the whole worldwide anti-apartheid movement. Vid Sydafrika-institutet i Amsterdam arbetar Claes de Jonge. I många år var han verksam inom ANC i kampen mot apartheid i Sydafrika. Idag samlar han material och kunskap om de brott som apartheidregimen gjorde sig skyldig till i Europa. Han rapporterar till ärkebiskop Desmond Tutus sanningskommission i Sydafrika som verkar för att ta fram sanningen om det som skedde. And then from the beginning of the 80s, also 84, 85, you had this idea of the total war, the total onslaught of the world on communist world, especially on South Africa. So, and the way to deal is to be very harsh, very hard with the enemy, and to try to win the souls and hearts of the what they thought the majority of the population. So that means killing off your enemy and trying to make some reforms so that you get the black population at your side. 1982 sprängdes en bomb på ANC:s kontor i London. Samma år inträffade en rad inbrott i befrielseorganisationernas lokaler där. 1986 sprängdes ANC-kontoret i Stockholm. 1987 avslöjades i London planer på att kidnappa hela ANC:s ledning. 1988 utsattes ANC-representanten i Bryssel för ett mordförsök och några veckor därefter sköts Dulce September, ANC:s representant i Paris, till döds utanför sitt kontor. London var Sydafrikas huvudstad i Europa under apartheidtiden. Mike Terry ledde rörelsen mot apartheid i London under 20 år, också vid tiden för mordet på Olof Palme. The time of his assassination was a crucial time for South Africa, as we know. And the rulers in apartheid in South Africa, those behind the regime, those in the security forces, some were coming to see the inevitability of change. You even have some evidence that the kind of negotiating process was beginning to take place.
but there are others that were deadly opposed to that. And they wanted to create a situation in which the international pressures could be minimized. En av de mest hårdföra männen i Sydafrikas säkerhetstjänst och militära underrättelsetjänst var Craig Williamson. Han ansvarade för de dolda operationerna i Europa där han hade byggt upp ett nätverk av agenter. Det nu aktuella Sydafrikaspåret i Palmeutredningen har sin grund i att polisöversten Eugene de Kock har påstått att Williamson var inblandad i mordet på Olof Palme. No, I mean it's absurd, really. You know, I can't even comment on it. It's so stupid. Yeah. Det kom tidigt in ett tips till Palmeutredningen om att en sydafrikansk kommandogrupp med 3 personer skulle ha tagit sig in i Sverige i en campingbil och utfört mordet i Stockholm. Det var en uppgift Palmeutredarna inte tog på allvar. Dels var ju uppgifterna väldigt okonkreta. De knöt ju heller inte an till vad som hade hänt i själva mordsituationen, alltså på Sveavägen och vid biografen och naturligtvis vid Tunnelgatan. Och innan man får de kopplingarna, konkreta kopplingarna, så blir det ett sånt här uppslag inte annat än ett allmänt uppslag. Men om sydafrikanerna var inblandade var det just en sådan koppling till mordplatsen de till varje pris skulle försökt undvika. But certainly that Palme was an enemy of South Africa, considered to be an enemy. And that to get rid of him would be nice if you don't get a certain guy again. But it certainly wouldn't help if they were linked to it. Because if you have a man and everybody knows South Africa is behind it, it would be counter-effective. They would have even more difficulties with Europe and with Sweden. So if they were interested, they would do it in such a way that they used intermediaries and that it would be impossible to trace it down to South Africa. So they had the motive. If they were interested, they could have helped for certain right-wing groups, certain interest groups who didn't want Palme. So if they were ever caught, it could never be linked to South Africa. That's how they would operate, I think. Sydafrikas kontakter med England och Europa har granskats av den brittiska tidskriften Searchlight, som genom åren specialiserat sig på att infiltrera och avslöja högerextrema och nazistiska rörelsers verksamhet. Chefredaktör för Searchlight sedan 30 år är Jerry Gable. I would say that Palme's movements, the kind of lifestyle he had, the way he operated without proper protection, would have been fed to them through Swedes. That would have come as local logistical information. If they needed to use a Swedish car, if they needed to live in a Swedish house, that would have been provided locally. That would have not have been done directly from South Africa. They would have sent people, maybe they would have sent people in as tourists who would have looked the ground over as soldiers, with a soldier's view, a soldier's eyes to say, yeah, this is a good place to do the killing, this is a bad place to do the killing. What are the escape routes? What are the ways in and out? But I don't think anybody can operate like that without very formidable local operation. I imagine for these kind of things, local people could be, especially if you have groupings who were very much against, for other reasons also against Palme, who had interest to kill him, who have some military who don't bungle the attack, who know how to shoot. So where are you looking? Professional killers, you can hire them sometimes, and ex-security men, ex-security policemen, ex-military men of special units who were trained in this kind of actions, or probably like they are in every country, or the United States, Holland or Sweden, you must have these people, but not active people, but professionals. Mordet 1988 på ANC:s representant i Paris, Dulce September, utfördes av fransmän med militär bakgrund. Den sydafrikanske journalisten Jacques Pau fick långt senare information från en annan av de inblandade i mordet, den sydafrikanske vapenhandlaren Dirk Stoffberg, om hur mordet gick till. According to Stoffberg, and once again remember he wasn't involved in the planning of the assassination, what he said to me is that the security branch in South Africa was involved in the assassination, and he said that 2 former French legionnaires who at that time was living in Belgium
was hired as assassins to kill Dulcie September. But certainly there had to be people who had to provide the intelligence information to the assassination squad. There had to be people that watched Dulcie September. There had to be people that gathered intelligence, and I think that Striptease was only one link in a whole chain of events leading up to her assassination. Om Sydafrikas säkerhetstjänst eller militära underrättelsetjänst också var inblandad i mordet på Olof Palme, hur är det då troligast att de genomförde det? First of all, there would have been a team who would have done the intelligence work surrounding Olof Palme. With other words, somebody or a group of people that would have gathered intelligence information surrounding Palme, and then there would have been a team that would have done the logistics. With other words, they would have had to get assassination weapons to Sweden. They would have had to be able to arm the assassins, and then thirdly, there would have had to be a team that would have monitored the whole assassination, very much like they did in the case of Dulcie September, for example. Well, certainly there would have been people in Sweden or in Stockholm at the time that would have been close to the assassination, people that would have been in the vicinity of the assassination, and people that would have cleared up. Bara någon vecka efter mordet fick Aftonbladets förre korrespondent i London, Carl-Gunnar Bäck, information från en som han ansåg pålitlig källa i England med goda kontakter i brittiska underrättelsetjänsten. Informationen pekade dels mot Sydafrika, dels mot Säpo. Substansen var det här alltså, att upprinnelsen och konspirationen i Palmemordet hade sin källa i Sydafrika. Och den bestod av samtal mellan svenska affärsmän och sydafrikanska säkerhetstjänsten. Och dessutom med någon inblandad från svensk polisväsen. Observera inte svensk polis som helhet, utan någon person inom den svenska polisorganisationen. Med anknytning till Sydafrika? Ja, det fick jag inte klart för mig, men med anknytning till säkerhetstjänsten i Sverige. Du fick alltså intryck att det var en svensk Säpoman inblandad i konspirationen? Det fick jag. Det ingick i de uppgifterna? Ja, det ingick i de uppgifterna som lämnades till mig då. Och det ingick också att det var viktigt att spaningsledningen och att Säpo i Sverige fick reda på det här. Carl-Gunnar Bäck såg till att uppgiften gick vidare till Säpo i Uppsala där han hade en kontakt. Men där försvann den. Först när Bäck 8 år senare i Striptease berättade om uppgiften blev han hörd av polisen. Men inte heller då ledde den till någon åtgärd. I England avslöjades 1987 planer på ett sydafrikanskt attentat där det kom fram påståenden om att den brittiska säkerhetstjänsten skulle vara inblandad. Det kan ha bidragit till att saken tystades ner. What you had was a situation where senior South African intelligence officers learnt through their sources within the ANC, and some of these sources were black officials who they'd either turned ideologically or they'd turned for money or through pressure. They learned that there would be a gathering of the senior members of officials of the ANC in London. And they put together an operation that would include South Africans, British people and mercenaries from Scandinavia. The idea was to attack this meeting and kidnap the entire leadership of the ANC. I mean, I think, one has to consider whether they would have actually, at the end of the day, carried out a kidnap or whether they would have just killed everybody. And I think the latter may have been more likely.
2 norrmän och en engelsman greps men släpptes senare. Men enligt Searchlight var betydligt fler inblandade, totalt ett 10-tal personer, de flesta med militär bakgrund. De 3 gripna åtalades inte, vilket väckte misstanken att orsaken var att de påstått att den brittiska underrättelsetjänsten var inblandad i kidnappningsplanerna. The government has denied that there was any political pressure behind the decision to drop charges against 3 men accused of plotting to kidnap leaders of the anti-apartheid organisation the ANC in London. Yesterday, their solicitor implied they'd been working for the British government. But in the House of Commons, the Attorney General, Sir Patrick Mayhew, said there was no connection whatsoever between the men and the security service. I have told the House the information that has been provided to me, that there was no connection between these persons, or any of them, and the security services. So that is what I believed it right to say. What is quite interesting, I know that at Scotland Yard, in the Special Branch office, there was a notice pinned on the wall warning any officer not to have any connection to South Africans, when the fact was they were socialising and exchanging information all the time. And this was information on ANC exiles in London. Det finns också en annan uppgift i Palmeutredningen om att personal inom Säpo skulle vara inblandad i planerna på att mörda Olof Palme, eller i vart fall ha känt till dem i förväg. 10 dagar före mordet lämnade en i högerextrema kretsar känd man, Anders Larsson, in en varning till UD och till Rosenbad om att Palmes liv var i fara. Informationen sa han sig senare ha fått av en vän med kontakter inom Säpo. Då någon gång i februari månad, tidig februari månad, så säger han till mig någonting så här: hörde du, jag har hört från Säpo att de tänker skjuta Palme i samband med Moskvaresan eller före Moskvaresan. Och jag uppfattade det som att han ville att jag skulle varna på något sätt eller informera. Och Sa han uttryckligen att han har hört från Säpo det här? Han nämner Säpo, alltså från Säpo eller med någon med anknytning till Säpo, att de ska skjuta Palme i samband med eller före Moskvaresan. Då kan ju de syfta antingen på Säpo eller på någon annan. Jag tolkade det som att det kom från Säpo och att det här var farligt, och har man sån här kunskap så måste man göra vad man är. Men så tänker jag som sån, Palme måste göra dubbla livvakter, men jag har gjort mitt. Anders Larssons varning kom aldrig att utredas. Anders Larsson ledde under 70-talet den högerextrema politiska rörelsen Demokratisk allians. Sedan den tiden var han bekant med en person som nu kommit i rampljuset i Sydafrikaspåret. En informatör åt Säpo, känd Palmehatare med kontakter i Sydafrikanska säkerhetstjänsten. Hans namn är Bertil Vedin. 1982 var Vedin misstänkt för inblandning i inbrott i befrielserörelsen Panafrikanska kongressens kontor i London tillsammans med en annan av Craig Williamsons agenter, Peter Castleton. Vedin ställdes inför rätta men friades. Han erkände då att han arbetade för Sydafrikanska säkerhetstjänsten och Craig Williamson. Den 14 mars samma år lämnade Vedin och Castleton tillsammans London för att åka till Cypern. Samma dag hade en bomb exploderat på ANCs kontor i London. Vedin har aldrig varit misstänkt för bombdådet i London, men det är helt klart att han flög från London samma dag bomben exploderade. The operation that Craig Williamson, Castleton and the others were involved in, to my mind, it wasn't just the burglaries. It was also the bombing of the ANC, and that bombing of the ANC was not just the bombing of a building, because at that weekend we'd finished an international conference and we were about to have a rally in Trafalgar Square. Oliver Tambo had promised to come and be publicised as being there. At the last moment he had to stay in Maputo for a frontline states meeting. If he'd been in London for that conference, almost certainly he would have been in the ANC office when that bomb went off. So it wasn't a bomb to damage a building, it was a bomb to kill the president of the ANC. And anybody who could contemplate killing Oliver Tambo could also contemplate killing one of his closest friends, which is after all what Oliver Tambo was. Bertil Vedin har nu pekats ut som Olof Palmes mördare, bland annat av Peter Castleton, men han har bestämt förnekat varje inblandning i mordet. När Palme
sköts i Stockholm så låg jag och sov här i mitt hus vid min frus sida. Och jag fick uppgiften om mordet på morgonen 1 mars 1986 över BBC-radion när jag som vanligt slog på radion på morgonen. Nu är det ju ett antal centralt placerade sydafrikanska säkerhetsmän som har pekat ut dig som den som höll i vapnet. Varför tror de gör det? Jag vet inte. Jag tror det är galenskap. Jag är ingen psykiater. Jag kan inte uttala om det. He'd been publicly identified with the South Africans. Although he was acquitted in the court case, it was clear that he had links with Craig Williamson, with South African intelligence operations internationally. So to that extent, I mean, I would be surprised if the South Africans would use someone with such a high profile, to carry out an assassination if they were responsible. But that's not to say that he might not have been involved. But I would doubt whether he would be someone who they would have got to pull the trigger if that's what happened, right? If it was Pretoria that was responsible. Bertil Vedin, som är bosatt på turkiska delen av Cypern sedan 1985, har i flera omgångar anklagats för att ha arbetat inte bara för Turkiets informationsministerium, som han öppet medger, utan också för dess underrättelsetjänst och för att ha planterat uppgifter som ledde mordutredarna in på PKK-spåret, något han själv förnekat. Think about one thing. Whose direction was the blame placed? It was placed on the PKK. Okay? Who was he working for at that time? He was working for the Turkish intelligence. So it was doing him a favour to put the blame on them. Nobody was pointing at South Africa. They were pointing at the PKK. Vid mordet på 12 september 1988 använde sydafrikanska säkerhetstjänsten just tekniken att föra in mordutredarna på ett villospår. En av de inblandade i attentatet berättade för journalisten Jacques Pau att han själv fått i uppdrag att i media plantera sådana uppgifter som pekade mot en helt oskyldig person. That was planned by the assassination squad to make sure that there wouldn't have been any attention on them. And I think probably they would have had a similar plan in Sweden as well. He's got a military background, Cyprus, the Congo. It seemed sort of almost a kind of mercenary type figure, and extreme right-wing views. And I'd be very surprised, given Williamson and other South African intelligence links with Wedin, that he wouldn't have given them some kind of contacts in Sweden, because Sweden was very, very important. On the one hand, for the ANC and the anti-apartheid struggle, I mean, it was central to the whole campaign internationally against apartheid, especially as far as Western Europe was concerned. And to not imagine that they would try and have contacts on the ground in Stockholm to undertake whatever activities they wanted to undertake, I just don't believe it. They must have had people. What characteristics would those people have based on your experience? Well, they'd looked for people on the far right of politics, and they'd looked to people who were prepared to undertake criminal activity, and they'd look to people who've got a kind of military or intelligence, maybe a police background, people who may be linked to mercenaries or to international right-wing organizations. Those are the kind of people that they used. En av de internationella organisationer där Sydafrika hade täta kontakter också i Sverige och där Bertil Vedin varit aktiv var den högerextrema antikommunistiska rörelsen VACL. They had a global perspective of fighting communism, and they saw South Africa and their proxy wars in Mozambique and Angola as, and what was going on in Rhodesia as being the front line of that struggle against communism in Africa. En av Sveriges representanter i VACL var Åke Ek. I pressen uppmärksammades redan 1987 att han varit på konferenser med VACL ända sedan 70-talet, bland annat tillsammans med den Anders Larsson som varnade i förväg om att Palmes liv var i fara. Åke Eks kontakter borde ha varit av intresse för Palmeutredarna. Han hade en militär bakgrund. Han var huvudlärare i psykologi på Polishögskolan och ledde samtidigt en hemlig organisation för krigs- och FN-veteraner om vilken han aldrig velat uttala sig. Lika hemlighetsfull har han varit om föreningen Sverige Sydafrika där han under 80-talet var ordförande. Vilka sitter med i den föreningen?
Ja, sådana som är intresserade av Sydafrika och relationer mellan olika människor. Vill du berätta om vilka som är med där? Kan man få se listan på medlemmar? Nej, det kan man inte. Styrelsen då? Nej, men jag har ingen styrelselista. Jag är inte med i styrelsen längre. Men du har varit med under 80-talet som ordförande? Ja, inte under hela 80-talet, men ett tag, ja. Ja. Men då, vilka satt i styrelsen då? Ja, men det har jag inga kommentarer till. –1987 uppmärksammades i svenska media att ett antal Stockholmspoliser under 80-talet gjort privata resor till apartheidregimens Sydafrika. Det tillsattes en intern utredning inom polisen om resorna, men inga åtgärder vidtogs. Inte heller i det här sammanhanget tycktes Palmeutredarna ha gjort någon koppling till ett eventuellt Sydafrikaspår i mordutredningen. En av poliserna vägrade svara på alla frågor om sin resa. Han var tidigare medlem i den beryktade baseballligan vid Norrmalmspolisen i Stockholm. Han var fallskärmsjägare, han hade gjort FN-tjänst. Han åkte till Sydafrika tillsammans med en god vän, en förmögen ung affärsman, också reservofficer, som var medlem i den rasistiska organisationen Bevara Sverige svenskt. Om polismannen och hans vän kom det tips till Palmeutredarna att de umgicks i en krets med militärer och ledare för det extremt palmefientliga europeiska arbetarpartiet EAP. Inte heller det tipset följdes upp. De flesta poliserna som reste till Sydafrika var inbjudna av den internationella polisorganisationen IPA, International Police Association, där Sydafrika tilläts vara medlem. It was one of the few international organizations that South Africa was a membership of. After all, South Africa had been kicked out of sporting organizations, the UN, etc. Here, the last body that you could possibly think that South Africans would be entitled to be a membership of, and yet here was South Africa in the International Police Association. And our concern was twofold. One, the principle that South Africa shouldn't be in these international bodies, but more importantly, that it was a way in which South African police could network internationally. And so, inside police services, as we know very well in this country, there are racist, there are right-wing elements, and if the South Africans could have contact with those people, then they could whisper things, advise them, talk to them, so that they gave them a contact with right-wing, racist elements in the international police service across Europe and the States. And it was a very, very worrying and frightening thing. Enligt en uppgift till Palmeutredarna som ännu är obekräftad skulle Craig Williamson, mannen som nu utpekats som den som organiserade mordet på Palme, ha bott i en av IPAs gästlägenheter helt nära mordplatsen på mordnatten. Mannen som med bestämda steg sprang in på Tunnelgatan hade just mördat Olof Palme med ett direkt dödande skott i ryggen. Han använde ett mycket kraftigt vapen och specialammunition. Han avlossade också ett skott mot Lisbeth Palme. Därefter sprang han bestämt men utan panik bort från mordplatsen utan att lämna några spår efter sig. Och i det här kvarteret, ovanför trapporna, försvann han. Just här hade vapenhandlarna Ö och G sin firma inrymd. Ö var polis, G var tidigare yrkesmilitär. Firmans verksamhet har de inte velat berätta något om. G besökte enligt vad Striptease erfar flera gånger före mordet Sydafrika. När Ö för Ebbe Karlssons räkning köpte säkerhetsutrustning i Hamburg våren 1988 uppgav han vid ett tillfälle att hans uppdragsgivare var Sydafrikanska legationen i Stockholm. Och vid en husrannsakan i hans och G's kontorslokal hittade tullkriminalen dokument som visade dels på kontakter med Sydafrikanska legationen. Dels fanns en mapp märkt SAA Container. SAA är beteckningen för det sydafrikanska flygbolaget South African Airways. Inget av detta gjorde Palmeutredarna mer intresserade av att granska Ö eller G, eller deras vänner från den privata skytteförening de drev. Som polisen som tillfälligt suttit i ledningscentralen den här kvällen där ingenting fungerade och larmet fördröjdes. Och polisen som tillfälligtvis befann sig just i kvarteren kring mordplatsen när skotten föll på Sveavägen och som var först att rusa dit igen efter mordet. Och polisen som genast efter mordet ombads vara livvakt i Hans Holmér tillsammans med flera andra av sina och Ös gemensamma polisvänner.
Vi har ikväll visat hur det efter mordet på Olof Palme kom in en rad uppgifter som pekade mot Sydafrika. Men de utreddes inte. Något Sydafrikaspår såg inte Palmeutredaren. Vi har också visat att det kom in flera tips som pekade på kretsar i Sverige som skulle kunna tänkas ha samarbetat med Sydafrika i att röja Olof Palme ur vägen. Baserat på vad vi vet om hur den sydafrikanska säkerhetstjänsten brukade arbeta. Inte heller de uppgifterna utreddes. Vi har ikväll också visat att det enda sättet att ta reda på om Sydafrikaspåret är det riktiga är att lägga ett pussel. Det är ett pussel som Palmeutredarna borde ha lagt för länge sedan.